Steg ett blir att tillverka den här. En liten kvadrat. En kvadrat, då kommer den vara lika lång på den sidan som på den sidan. Då går jag från en bräda. Då kommer jag alltså mäta längden. Då lägger jag vid kanten och så mäter jag ut till 68 mm. Så gör jag en, lägger den här vid kanten. Gör en liten markering vid 68 mm. Där kommer jag såga av den. Den kommer vara lika lång däråt som däråt. Nästa steg blir att tillverka den där. Utgår jag från någonting som är relativt kvadratiskt öppet. För att kunna borra ett hål rakt igenom så kan den inte vara för lång, det här lilla. Så jag nöjer mig med 5 cm. Lägg en bit kanten och drar ett streck vid 5 cm. Sätt fast. Lyft trästycket med markeringen. Lägg den precis vid kanten. Ta en tving. Lägg över och ihop. Samma sak vid markeringen, sätter jag den här. Lägg en linjal från det ena hörnet till det andra. Dra ett streck. Vänd från det ena hörnet till det andra. Dra ett streck. Där tänker jag mig att mitten kommer vara. Gör samma sak på den här, på ovansidan av den. Kan jag göra en liten försänkning med en syl. Så det blir som en liten grop där. Spänn fast på botten. På glasögonen. Kontrollera var någonstans du borrar så det hamnar exakt där linjerna möter varandra. Vrid på stoppknappen. Kontrollera var någonstans den är. Nästa steg blir att såga av en rundstav. Då får jag göra lätt för mig så tar jag en sån här rundstavshållare. Fast i bänken. Sågar rakt av. Så långt som jag tycker att min plaggstång ska vara. I det här fallet så tycker jag att den skulle vara ganska lång.
Och ibland kan de vara lite bökiga att få i. Då kan man ta en träklubba och slå i lite försiktigt. Eller någon träduppa om man har någonting att slå med. Så jag ser till att den åker ut lite grann här på undersidan. Då gäller det att jag inte sätter den rakt över hålet utan lite snett. Så fortfarande att träbiten kan komma ut där. Så där. Då kan de här sitta lite grann ihop. Innan jag limmar här så tror jag att det ska gå över med sandpapper så jag rundar till kanterna här uppe. Och den här ytan vill jag också fixa till. Men där har vi delarna. Det jag ska göra nu då är att jag ska försöka få en knopp. Och då blir, kan man ju antingen börja med en kvist eller också så. I det här fallet så tar jag en bit lind. Torr lind. Det första som man kommer göra är att bara få till så den blir lite rundad. Om det är mycket jag ska ta så kan jag ta en bandkniv. Då sitter jag stilla så tar jag. Så då täljer jag här uppe, börjar typ en halv centimeter in. Och bara täljer runt om. Här ungefär 1,5 centimeter ner så ska jag bara rita ett streck runt om hela. Och så kommer jag spänna fast och så kommer jag såga in lite grann. Så tänker jag att den ser bra ut när den är klar. Så börjar jag skära. Då är det lätt att man vill hålla en hand här, men det tycker jag är farligt. Så om ni sätter en hand och sen den andra handen på så kan ni tälja. När vi har fått den att se ut lite grann så här kanske ni kan titta igen då, så här, det är någonting som ni är missnöjda med. Så täljer jag det sista.
ser väl okej ut. Jag kan fortsätta tälja så den blir lite. Försiktigt. Markerar ut vad ni tänker er att mitten är Annika från Eberg som ni tänker. Ska vi borra in? Så. Och nu gäller det. Vi tänker att vilka håll vi skruvar upp den där. Så får vi gå mot klockan för att skruva upp framtången då. Sådär. Här är den. Den där uppe. Borrar ett hål här nere och ett hål högre upp i. Så vi kan hissa flaggan sen. Sen tar vi en skruvar i en skruvögla. Där under trycker jag ihop och så målar den så den är klar.